Varför tog du mig hit? Du kunde bara inte låta dem döda dig. Men jag är en fara för Arendal. Hämta Anna. Anna har inte kommit tillbaka. Kan du inte bara få stopp på vintern? Gör så det blir sommar. Snälla. Du förstår inte. Jag kan inte. Du måste säga åt dem att låta mig gå. Jag ska göra vad jag kan.